Varför har du tjejskor? Det är inte alls tjejskor. Är du visst? Det är inte alls, det ser du inte. Det ser du dåligt, eller? Nej, det är tjejskor. Jävla fascist! Ja, när vi har gjort revolution. Ja, men då får vi se vem som skrattar då. Jag vill vara konst, eller inte konst, men jag vill inte vara som alla andra. Här är jag. Här är min nya tjej. Det är verkligen min dröm. Jag har alltid fantiserat om det här. Kör mig. For them. You have a girl here? Girls are great. Girls are wonderful. Kommer du? Jag kommer inte med i Big Brother. Vi är bäst. Ja, ni är bäst.